att nu är vi inne på Australian Museum, för vi... Det är mindre än en vecka kvar och nu måste man se till att göra allting som man vill göra. Så nu är jag inne på fågelutställningen och jag ser fram emot dinosaurieutställningen som är på den här våningen. Kolla vad äckligt det rör sig. Jag trodde det var riktigt först. Här! Nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den, nu kommer den! Dinosaurier, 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 dinosaurier! Dinosaurier! Ateli, akta dig, du blir uppmätten av en sön. Ateli, åh nej, Ateli, åh nej. Här finns det boomeranger. De är bra. Aha. Jag hittade en mumie. Det är tydligen en kvinna. Så långt har de fått reda på. Och att hon var mellan 30 och 60 år. Nu har vi kommit ner till en skelett. Det är ganska roligt att de har en man på en, eller en kvinna. Jag vet inte, jag kan inte döma sånt. Men det är en person på en häst. En människa. Det är ganska roligt. Gick till en arkad idag. Emma vann precis över 800 tickets. 845. 845 tickets. Jag själv har också ganska mycket tickets. Och ganska mycket tickets. Det är jättekul ju. Det är jättekul. Vi vinner massor. Shit, vad mycket. Jag tänkte ju spela här. Nu kommer det ta 100 år. Jag spelar typ den här istället då. Ja, nu har jag slutat. Här har vi då Emmas tickets. 845 tickets. Jag bara plocka upp med den där högen också. Här ligger mina. Ja, vi trodde ju att maskinen hade matat ut 800. Visa hur mycket den hade matat ut först. Den hade matat ut 400 biljetter. Det stod att maskinen owed her 445 till. Så han fick gå och fylla på maskinen. Jag testade maskinen, jag vann 100 biljetter. Eller tickets, eller vad man säger. Det är ju inte biljetter på svenska, men ja. Allt det här, vi lägger ihop det och sen så har vi några tusen. Ja, nu har Emma alla sina tickets. Jättemånga. Jag har bara de här, jag har lagt ihop dem. Det är ingenting jämfört med tjejerna bredvid oss som precis har växlat in 7000 eller 8000 tickets eller vad det var. Det är inte dåligt det. Nu ska vi växla in våra tickets här och Emma, jag tror att du har händer nog att hålla i kameran? Nej, kolla på dig! Det låter till min mun! Okej, hur många tror du att det är? Oj, jag vet att det är minst 845. Vi har över 1500, 1600, 1600. Vi får se. Thank you.
slutresultatet blev... Men då? Nej, det kan inte stanna så här jättenära. Åh, vi kommer med 3000! Ligger de allihopa nedsläpade och i en hög. Och sen ska du dra för att få pengarna. Och där har vi den. Eller poängen eller vad man säger. Så! On our right you'll see Arnott's biscuits. Now it's very famous. Very old family, the Arnott family, in terms of food production and biscuits. Adeline! This is what you miss. Yeah, that's what you see out of it. They're some of the best looking town in the southern hemisphere. Fair way to move around if you can. Straight ahead. Believe it or not, there actually is a 220 meter drop. Down into the... Oh, nej, de kommer dimma. Now the left hand side, you cannot see the three sisters. Det var läskigt. Ja. Men dimman gör det mindre läskigt. Man liksom ser inte vad som väntar. Hur långt ner det är. You can see the beautiful sandstone cliffs on the right hand side. About 150 meters tall. About 150 million years old. Alright, keep walking. You never catch me working in a car. This collapsed just a few months ago and I had to prop it up. When you saw the cascades, that was bigger than that. But these are the water things. If you look at the red cascade, I see the top on the runner. World's deepest railway! Nu står vi på balkongen och så ser vi det här. Det är coolt. Happy Lunar New Year, Emma!
Vi har gått till ett ställe som heter N2. Här är min glass. De gör glass. Och ja, ni ser att de gör det på ett lite annorlunda sätt. Det är... vad är det? Jag vill inte säga, för jag kanske säger fel. Det är N2. Jag tog mandarinsorbet och den är jättegod, för den smakar liksom inte apelsin, den smakar verkligen mandarin. Vad coolt det är. Hej Emma, här kommer du med din mandarin sorbet. Kolla vad coolt. Alltså de har typ bara någon sån här glassaftblandning. Och sen häller de i den där. Och så blir det så. Coolt! Och sen blir det, ta-ha! Yay, nu börjar den smälta, nu måste jag äta. Hej, hej! Det är den 8 januari, februari. Och jag tänkte säga december först. Men klockan är 18.12. Vi är 8.12 hemma. Vi är på flygplatsen i Sydney. Vi ska hem. Eller vi ska till Dubai först, sen ska vi hem. Det är fruktansvärt varmt. Det har varit stormväder de senaste dagarna. Förlåt för att jag inte filmat någonting det senaste. Det har varit riktigt sämst väder. Vi har inte gjort någonting. Det har varit usch. Igår hade vi typ ett barnkalas liknande event hemma. Det var vi, några kompisar, och sen så typ att vi fiskdamm och grejer. Det var ganska kul, jag fixade fiskdammen och Emma hjälpte till med mycket också. Så vi hade Emma jättekul. Betala. Emma betalar! Nej men vi ska åka hem. Det har varit kul, vi har varit här i typ lite mer än 2 veckor. Det är jättesoligt, det är typ 30 grader, mer än 30 grader skulle jag säga typ. Ja, ja. Alltså det är typ 32, 4, 5, 120 grader varmt. Men det stod 30 grader innan. Och vi är svettiga. Vi ska checka in våra väskor och sånt. Och sen så ska vi åka. Planet lyfter klockan 21.45 faktiskt. Så det blir ett nattflyg lite. Och Emma, har du haft det trevligt? Ja då. I Australien med mig. Ja, lite tråkigt med väder bara, men... Ja, alltså det har på riktigt varit dåligt väder varje dag vi har varit här egentligen. Vi har bra väder 2 gånger idag när vi åker härifrån. Och det är kinesiska nyåret. Ja, det är inte bara kinesiska, det är många andra. Ja, men det är Lunar New Year. Lunar New Year! Och så hade vi fint väder på Australia Day, typ 3 dagar efter vi kom hit. Så alla såna här speciella tillfällen, då är det fint väder i Chile, men inte annars. Det var fall för marknadsföring det här med att det skulle vara fint väder. Ja, vi har fint väder nu. Jag håller på, alltså det rinner svett om mig, så nu tänker jag lägga ner kameran. Men ja, vi får se om jag filmar mycket mer på resan, ni såg ju resan hit. Så ni behöver nog inte se hela resan. Jag hade inte tänkt att rapportera så mycket om den här resan. Men de har ändrat utbudet för den nya månaden. Vilket betyder att filmen jag tänkte se finns inte. Däremot så har de lagt till lite mer YouTube-kanal. De har lagt till Casey Neistat. Men det är så kul. Jag vet att många av er gillar honom. Jag vet att många gillar honom överhuvudtaget. Så det är ganska kul. Så åker ni med Emirates så tipsar jag om det. Kolla på hans videos. De är jättebra. Nu ska vi åka från Dubai. Här är Dubai. Så ser det ut. Massor med höga hus och sånt. Hej då Dubai!